Håll den. Okej, ska jag hålla den här? Ja. Är det på panik? Jag trodde det var en geting, men det var ett knopp. Jag trodde det också. Och därför skrek så mycket. Du klämmer igen händerna. Bingo bandet. Det är det viktigaste av allt. Är det en geting? Ja. Kan du sluta? Okej, nu är vi kvitt. Okej. Fred, Elin. Fred. Fred. Nej.